det här känns som ett väldigt stort mörkertal, och man bör kanske titta på det här på samma sätt som man gör med alkoholen, där man pratar om alkoholrelaterade krockar. Det är ju någonting helt naturligt, som man kanske skulle titta på viltolycksproblematiken på samma sätt. Ja, tack för det. Det var slut där. Jaha. Det är mycket att fundera över. Du skickar iväg massa signaler. Ja. Några frågor till Mats? Här har vi flera. Ska vi börja här? Varsågod. Man måste hålla den här micken väldigt nära munnen. Okej, det gör det. Om det varit mittbarriär där, då hade det inte varit tvåbilskrock eller frontalkrock mellan två bilar, eller hur? Nej, det hade det ju inte varit. Nej. Det är också en lösning. Ja, inte bara stängt för vilt. Nej, men det kan ju vara så alltså att jag menar, mittbarriär då, om vägen från början bara är 9 meter, så måste ju, det är ju en helt annan kostnad att bredda den och göra 2+1 väg än att sätta upp filstängsel. Det kanske är dyrare, ja. Okej. Okay, tack. Då ska jag be mig ner här. Det var du först, va, tror jag. Varsågod. Jag har 2 frågor. Fråga nummer 1 handlar egentligen, när man tittar på sportsammanhang och ser Formel 1-bilar som kör i hastigheter på 250-300 km och kraschar rätt in i väg och föraren överlever, då ställer man sig frågan, hur är den bilen konstruerad? Och då är min fråga till dig både att hur säker kan alltså en Saab eller något annat märke bli, och hur säker får en bil, alltså både kan och får en vanlig standardbil bli? Det är första frågan. Ja, ja, det är ju inte speciellt vilt relaterat, den där första frågan. Men sen är det ju så, du tänker kanske på typ Kenny Bräck-krocken då, som ett bra exempel på det där, att man faktiskt kan överleva. För det första är det ju så att i Formel 1 har ju inga, det har ju inga träd. Det står ju inga träd till exempel 2 meter från sidorna. Du har ingen mötande trafik. Kör du av så har du alltid, alltså det, du förlänger ju krocken, va? Det blir aldrig det här plötsliga stoppet i de här kollisionerna. Och för det andra då, så har de ju bältes och säkerhetssystem alltså, som är ganska extrema då, som jag inte tror att en vanlig personbilsköpare skulle acceptera. Alltså du sätter i den, så kommer du inte, det är alltså som att sitta fast i kardborreband i hela stolen så att säga. Och jag tror inte man skulle acceptera. Det är ju helt kompromisslöst säkerhet så att säga. Men får du bygga en för stark bil alltså? Jag bara tänker, om du gör en riktig stålbur in i en Saab exempelvis. Det är min fråga alltså, kan du, eller rättare sagt, får du enligt lag gå, alltså hur långt kan man gå med en säker bil? Hur skyddad kan man bli? Förstår du min fråga? Ja, jag tror att det är ganska svårt att svara på. Om du hade ställt en fråga på 50-talet till exempel, så att jag skulle försöka på något sätt se in i framtiden, det är jättesvårt. Men naturligtvis så man tror ju alltid att man nått änden på evolutionen, va? På något sätt. Att ja, men nu kan ju inte bli så mycket bättre, men då visar ju alltid historien sen att jo, men det gick det visst. Och riktigt hur det kommer att bli bättre, det vet vi ju inte idag. Alltså det är klart att visst kan det bli mycket bättre. Det kan det bli. Nej, men jag tänker, om du bygger en bil med riktigt stor buré, vilka konsekvenser får den om du träffar en annan bil, en mindre bil, vilka skador blir? Alltså, frågan är, hur långt får du gå i byggnationen av en bil? Ja, alltså det sättet att tänka, du kan inte applicera de här starka burarna från Formel 1, där det bygger på att du kan fortsätta rulla i en vanlig trafikmiljö. Därför att om du då med en sån stark stålbur kör in i träd,
då blir det alltså totalt tvärstopp. Alltså, då upplever du alltså det accelerationer på som är helt enorma. Du går från 0 till från 100 km i timmen till 0 på nolltid, va? Så att utvecklingen av miljön måste synka med utveckling och lösningar som vi har i bilarna. Vi måste göra både och samtidigt. Fråga två då. Ja. Varför sätter inte alla tillverkare som Saab in den här så kallade svarta lådan i varje bil som produceras och hämtar information? Man hör Folksam då berätta att de på eget initiativ monterar tusentals sådana här i bilarna. Mm. Men varför gör inte tillverkaren det? Och sista frågan. Svarta lådor? Jag förstod att den frågan skulle komma. Och som sagt, jag representerar Älgskadefondsföreningen här idag. Men jag skulle kunna... det är klart att det du tänker på det är alltså att man har ett minne i krocksensorn när man registrerar saker och ting. Och det vet jag både Saab och Volvo gör på svenska marknaden då, för eget forskningssyfte. Alltså, det är ju någonting man har då för eget för att hjälpa sin egen forskning. Så att det har man. När flygplan ramlar ner, då tillsätts det ju alltid haverikommissioner. Kan man säga att finns det haverikommissioner på bilsidan? Ja, både Saab och Volvo har sån verksamhet, alltså där man åker ut och tittar på krock. Det är det ni beskriver, du och Kullgren. Resultatet av haverikommissionen, kan man säga det? Ja.